Det där är T-Swed. Är det svensk? T-Swed, ja det ska det väl vara. Det borde vara det. Är det på våran eller deras? Nej, motståndare, E5-man. Då ska vi se, E5. T-Swed. Jo, Karius. Jo, jag känner igen det. Okej. Hur hårt pushar de här liksom? Nej, T95 man bara... Ja, oh, där kommer en jävla kar... GV-tiger också. Barbie. Det där jävla klickande kärringar alltså. 500 V8 heter Barbier 72 givetvis liksom. Ja. Full fucked hard. Jag tror vi kan pusha E50 om det. Jag tänker göra det. Häng med här. Ja, fan okay. One shots. Ja. Spirit done. Jag checkar inte 183 alls. Agganciato! Corazzato nemico danneggiato! Li abbiamo danneggiati! Non lo abbiamo bucato! Cerchiamo un altro bersaglio! Jag tror Arthur står rakt fram. Ja, väntar en skott nu. Pressa Conwayn lite så har vi S7 och gratis va? Conwayn sköt precis. Ja, om inte de här jävlarna står i vägen. Hon sköt. Men för fan i helvete liksom. Cerchiamo un altro bersaglio! Åh, oh, pappa, Centurion. Du skulle ha varit med dina kompisar där, eller hur? Lite mer. What can I say? Jag tror fan Arte står här nere i A1. Tror du det? Jag uppfattar som att det kommer. Nej, det kan jag inte göra nu. Gamla standard B-lys och allt möjligt här. Det måste vara. 277 går, var beredd på petton och grillarna. Där sitter petton. Corazzato nemico danneggiato.
crack på Patton. Double crack. Jaha. Okay. Jaha, E5-man hoppade ner den fjanten. Ska jag ta en chansning här och se grillen kanske? Ah, oj, standard B-värre. Oj, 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 oj. Here we go. Fascinerande. Stackars chefen. Han rörde på sig nu, jag vet inte fan. Jag väntar in, jag har växlat om till guld för E5. Jag pennade honom ändå, men just bara för sakens skull. Han klättrar. Han är uppe. Jag tror du har honom jätteenkelt om du bara... Oh, men det är en E3 också. Jo, men du har ju värsta slopen. Ja, anyway. Sätter lite buler i honom. Han sköt igen. Dude! You know? Ja, Badger, där fick du inget för du hade inte balls nog att göra det här. It's worth it, so insecure that it's worth it, it's worth it. Like old train, we in here. Like low game, or leave it. Like old band. And when I'm long gone, old crew singing swan songs. We all just ticking time bombs. Got a Lambo, like a LeBron mine. And no matter where all of my friends go. And only them and Lorenzo. All of them people my kinfo. At least I think so. Can't tell. Cause when them checks clear, they're not here. Cause they don't care. Ja, där var standard B. Ja, han är ju åt helvete. Han kollar på mig. Gå i fan. Han sköt. Tack. Jag är på väg. Det är bra. Jag bouncade en guld alltså. I got this. Standardben, varför lämnar han honom överhuvudtaget? Jag fattar inte det. Han ville gå ner och få en kills på Arthur. Ja. Du var du what the fuck do be do body can hit that dig. Ja, precis. Go. Anyway, ladies and gents, jag tror att det där var den modusvinnen som behövdes. Yes. Och we are done lägga. For fan, today. Jag har jobbat 5.5. Ja, jag såg. Jag är inte inne i garaget än. Oj, den ace. Oh fucking nice. Jag fick en ace ändå. In American, det är den första. Jag behöver 3 stycken. Kanske är Patton en vettig ändå. För T29, du vet,
det liksom, du behöver att ditt eget lag smälter i lagom takt så att folk kommer och åker in i din gun ungefär. Precis. För du kan inte jaga något direkt. Medans Pettonen, den är ju mer... Ja, jag menar, nu fick vi en ganska nice. Anyway. Oh. Ace, High Caliber, Confederate. Ska se teamscoren också. Varför har jag en standard B vald? Ja, det var standard... Jag trodde jag körde Pettonen. Aha. Ja, ja, det vart en ace i alla fall. Fel ace. Fel, sänkt, ja, fel ace. Så att mission not done. Men det vart en ace. Första gången man är besviken man får. Jag blir besviken för en ace i standard B-ban. 5500 egen damage, 1424 exp, 1728 assistance. Fan, jag har gjort många såna här fuck-ups nu. På bloopers på stream liksom, där jag har trott att jag kört något annat och trott att jag varit död. Peaceful Cutlet, Simplus, Superman, well, very far from it. Jag har absolut ingen syn. Cutlet förresten, jag la upp ett nytt modpack idag. Så den är ny, ny XVMI, den som ligger där. Testa om du får det funka nu. Innan du hoppar in, du ser alla de här grejerna. Om du hoppar in i garaget, vagnarna ska ha camo-grejer på sig och sånt där. Då vet du att det är aktivt. Och så kan man ju köra på en replay också innan man hoppar på. Ja, fan. Jag trodde... Ja, fan. Petton. Ja, ja. I alla fall. En liten ace där för som sista game med standard B. Som är en av de absolut starkaste T9-vagnarna just nu. Tycker jag i alla fall. Tack för games, gubben. Ja, tack själv. Vi hörs. Det gör vi. Tja, tja. Natte, natte. Yeah. En jävla skön vagn, standardben. Rekommenderas till er alla som inte har den. All right. Glöggen. Ja, glöggen. Godnatt du med. Godnatt Katlet, godnatt Paha, godnatt allihopa som är här. Tack för att ni kollade, det blev lite kort stream idag mot vad jag brukar köra, jag vet. Men det är inte varje dag man pallar liksom. Jag har ändå varit igång, vadå? Hur länge? 4 timmar. Det är längre än de flesta tror jag brukar vara på. Så att... ja, jag låter väl... Vi kan inte avsluta med Redbone, tycker jag inte. Vad ska vi avsluta med? I go, I go. I go, I go.